De senaste veckorna har över 1000 människor sökt asyl i Sverige varje dag. De flesta anländer via de skånska färjelägena och hit till Malmö central. Här träffar vi 30-åriga Omar Mohammed som flytt Irak med Västerås som slutdestination. Jag har قدم لجوء دولة السويد وشوف يعني بعد. I Sverige hoppas Omar Mohammed på frihet och stabilitet. Att kunna bygga en framtid för sig och sin familj. På fredagen meddelade regeringen vid en extrainsatt presskonferens att man givit Migrationsverket klartecken till att bygga tältläger för att inhysa tusentals flyktingar. Uppgifter Omar Mohammed var positivt inställd till. Hittills i år har 83 000 människor sökt asyl. Och fortsätter trenden kommer antalet under 2015 att sluta på 170 000 personer. Det är särklass högsta någonsin.